Okej. Då är vi tillbaka här. Jag ska ta min jacka nu. Som jag sa i förra videon. Så ska jag komma tillbaka hit. Och om ni inte har sett det. Där har vi hopptornet. Vid den där typ. Vi säger hopptorn. Det är ett staket. Men så hoppar man ner på studsmattan. Den ser ni inte. Den sitter i marken. Och sen hoppar man upp på marken. Ja, det är så att jag skulle komma tillbaka på dagen. Men ja, nu tar vi av oss och så börjar vi hoppa. Okej, innan ni tittar klart så tycker jag att ni börjar med och nu, det där, nu är det folk som glor på mig. Alltså. Innan ni börjar då tycker jag att ni går ner, pausar videon, går ner. Och trycker på gilla-knappen och subscribe. Jag väntar. Har ni subscribat och gillat? Bra, då får jag det. Här är studsmattan. Alltså ni skulle sett den där. Ni skulle ha varit lite närmare. Alltså den där nacklan i den alltså. Det är nog bättre att jag flyttar kameran lite nu. Alltså jag landar. What the fuck? Jag landar på macken. Så det ger man får rätt bra höjd. Jag tänkte dra front flip och landa i ben. Oj, vad fan gjorde jag? Och landa i bendelning. Så vi kör. Jag är sämst på front flips. Så du ser så jag är jättedålig på dem. Jag ska försöka framåt och sen vända i luften till en halv. Den där var ganska bra, vi kör igen. Ja. Okej. Jag ska bara hem snabbt och ta en Snickers. Jag har inte hittat den. Så kör vi igen. Killsång!